Vill alla höra agendan nu? Nu är det frukost. Upp på tillsammans, som det heter. 8.45 samling. Jag är där 10 minuter innan. Förberedd. Idag är det onsdag. Vi spelade match söndag. Så det är alltså 4 dagar sedan match. Så vi hade ledigt igår, tisdag. Vi tränar idag. Tränar imorgon torsdag. Och sen tränar vi på fredag och sen åker vi till Östersund. Efter träningen på fredag. Och sen är matchen på lördag mot Östersund borta. Så att vi sover på hotell dagen innan de här långa resorna. Så det är väl det som är på agendan just nu. Frukost varje morgon så här. Mer än så finns det inte att säga förutom att den är bra. Den ger bra förutsättningar till en bra träning. Hemligheten är just nu. Nu kommer säkert folk tycka att han är så liten i maten för. Men vill du veta hemligheten? Det är att man äter hemma innan. För att få precis det man vill ha. Och det innehåller frukt av det man vill ha. Macka. Så att man har liksom grundat innan med det som finns framme hemma innan föräldrarna går till jobbet. Det är dagens tips. Ja, men kom här, sitt. Jag bara, ni behöver inte vara nervösa. Jag hörde Nicke sa att han inte var beredd. Bara för att han är... Vad händer? Har du fått en egen Netflix-serie? Japp, All In or Nowhere. Tänk hur tråkigt content det här blir nu. Men det är inte så ni vill sitta med mig. Nej, men det är lugnt. Men det är bra. Får du kolla sen? Tillsammans tillbaka. Men det är kul att folk vill sluta upp och göra ett bra avsnitt. De blir väldigt kameraskygga. Den är av det äldre gardet. Här har vi de yngre. Avskärmningen. Gille Ahmed alltid där. Så det är alltid samma uppsättning. Laguppställningarna är likadana. Det tittar alltid likadant. Nu är nästa hålltid 9:15. Då ska man vara i omklädningsrummet. Och sen börjar mötet 9:45. Så det är det vi har att förhålla oss i nu. Man kan sitta kvar, gå ner lite tidigare. Det har några redan gjort för att vi är inte alla här nu. Och kör föraktivering eller vad man vill göra. Umgås. För att vi har... Vissa kan sitta här uppe och hålla lite extra på telefonerna. För i omklädningsrummet har vi telefonförbud. Niklas. Niklas, hur gick det för Arsenal i Champions League? Ja, det var min nästa fråga. Ja, men det är bra. Såg du matchen, Samuel? Såg du matchen? Varför sitter de här på halva arenan? Jag vill konfrontera. Vad är det jag jordbävningsgrejen? Att de inte... Exakt. Typ halva arenan var ju tom. Tydligen för att det var jordbävning och läktaren är osäker. Det behövs väl ingen rundtur här inte. Här har ju folk varit innan. Här är min plats. Jag satt där förra året. Det är Alfred där nu. Det kan vara omklädningsrummets sämsta plats, tror jag. För att när man sitter här och så där, då krockar benen med varandra. Så det är utan konkurrens. Jag har uppgraderat mig. Det kan man lätt säga. Morgonrutinen, hårrutinen. Så man ser någorlunda uppvaken ut. Och där är vi klara. Va? Jag visar ju rutinen. Hår eller vatten i händerna, dra bakåt. Och sen så ligger allt slickat. Eller? Naturligt snyggt. Vad tror du händer med håret när du gör det? Naturligt snyggt, säger jag. Jag tror att det ligger så här perfekt verkstid. Jag är inte på era nivå, gubbar. Här har du spenderat ett antal timmar de senaste veckorna. Tyvärr, får man ju säga.
all cred till Johan, men tyvärr. Skådan som spökar lite. Nu ska det redas ut. Vi är på bettingsvägen. Det är höftböjaren. Och sen vad i höftböjaren, det har jag rent svårt att förklara i akademiskt språk. Så det, därför ska vi ha hjälp av Johan nu. Men det är någonting med senfästet i höftleden som är inflammerat, tror jag. Jag sa att det var en skada i senfästet. Det stämmer. Och att det är en inflammation. Ja, det alltså, kanske inte är. Inflammation uppstår alltid i början på skada. Liksom. Så att, och det är ju själva läkningsprocessen, det är ju inflammationsprocessen. Liksom. Ja. Så att ibland blir den lite överdriven, då kan man bromsa in den som gjorde början där. Men... Så att det är därför det tar tid när jag sitter uppe i senfästet, tyvärr. Då tar det längre tid om jag sätter i muskelbuken lite längre ner. Liksom. Så att det är det som är. Men det är på bättringsvägen. Precis, och det tänker jag också dra. Idag kommer vi köra lite tester. Ja. För imorgon kunde börja delta med laget. Och då kommer första starten vara passningsövningen. Seger efter det, att du kommer vara med som joker i possession till exempel. Ja. Och sen från det så steger vi in det mer och mer. Så idag passningsövning? Eller det imorgon? Idag är tester. I tester, okej. För att se att vi är redo. För då har du varit ledig en dag innan, då vill vi inte ha det direkt in i träning. Utan så vi får lite, lite rätt progression in i träningsveckan. Ja, men det är bra. Det är så här det brukar se ut. Det är alltid vi här inne. Alltid, det är bara vi här inne. Men vi brukar ha Seger också. Ja, men han har vi tappat. Han har gömt undan sig för kameran. Ja, han är lite kameraskygg. Men det är alltid, vi. Fast, jag måste ge Seger världens bästa småpratare. Små eller kall pratare? Kall. Alltså, samma skit. Vadå, i vilka sammanhang? Eller? Alltså, med nya människor. Ja, bra egenskap faktiskt. Jag gav ju det. Det är en bra egenskap. Push. I feel the feeling to be injured again. Oh, that's why you're not. It's not the pain. It's just like a headache. But it's just the feeling of being injured and being out. Mm. And the machines, you can tell in the sideways movement. Yeah. But you're very. But for me, this is a sign. Because if you are 100% ready, you wouldn't think about it. So for me, this is a sign, and that's why we wanted to do this. So we don't push you into team training if you do not feel it yet. Yeah, exactly. Then we can push more. Yeah. Outside. In the outside. Control. Okay. We go again. So last one, you did around 12 seconds. Yeah. Okay. So can we beat that one? Yeah. Nej, men det känns bättre också. Det är ju bara sista steget som behövs tas nu. Man är långt framme om man jämför med två vecka sedan. Så det är bättre. Mycket bättre. Sen är det här sista. Men sen ska du komma i motståndare också och tacklas och sträcka sig efter en felpassning. Alltså, sånt kommer ju, men det gäller att ta det, ja men... Bygga upp det lite. Som, och ge det tid och inte ställa så. Kanske missa en match extra än och komma tillbaka en match och sen missa de två efter. Har jag kört tre pass om dagen ibland. Sen när de andra är lediga har jag varit på Hagabadet en gång. Och körde i vattnet där med alla barnfamiljer. Och sen, ja, man kör bara mycket mer i gymmet. Men det är ju ändå rimligt, man är ändå skadad. Och vill komma tillbaka. Det var någon dag innan Brage-matchen bara, mitt under ett spel, typ så här. Och sen, jag hade inte ens bollen. Och sen bara huggde till i ljumskregionen där. Och
initialt trodde väl de att det var någon mer muskelbristning, det medicinska teamet. Och så vi gjorde ultraljud direkt när det hände, med vetskapen om att det förmodligen inte kommer synas någonting. För att de sa att det syns oftast efter 24 eller 48 timmar mellan där. Så vi gjorde väl 3-4 ultraljud här. Det syntes ingenting, men smärtan var ju densamma. Det är ju smärta liksom, det är ingen farlig smärta, men det är ju smärta. Och det är väl en typ en inflammation, irritation som behöver lägga sig innan man går på det. För då är det lätt att dra upp det. Så det är ju speciella rörelser nu som jag inte har kunnat bemästra eller göra senaste tiden. Så jag har kört på en ganska bra nivå med ganska små, korta, intensiva rörelser. Men att jag, som vi pratade om här, att jag inte kan göra de här större rörelserna och känna mig liksom fri. Men det har blivit mycket bättre de senaste 3 veckorna, 2 veckorna än vad det var första 2. Då kunde jag knappt, då var jag bara på gymmet nästan och gjorde bara sådana här bandövningar och sånt här. Det var inte mycket boll alls. Det var så det startade, så nu är väl förhoppningsvis kan jag vara med igen. Bara lärt på dem som var. Det är lite tråkigt, man saknar det. Men man måste ju på något sätt vara smart också och tänka att jag kommer hit snart om jag är noggrann med det här vi gör med Johan och lyssnar på han och med Amir. Så jag är snart tillbaka här och det är ingen vits att jag ska fuska, att jag ska säga att jag inte har ont, men jag har ont sånt där. Det kommer ju käka upp mig till slut ändå, så att även fast man vill vara tillbaka direkt så måste man vara smart. Man måste bara ha tålamod sånt där. Även fast det är jobbigt, jag är liksom första gången jag är skadad på riktigt någonsin i karriären, den korta som har varit, så att man måste ändå vara smart på något sätt. Jag har inte gjort sådär mycket sprints och sånt där i hög fart, så idag var det någon form av test för att se vart jag ligger. Och såg väl ganska bra ut och det kändes bra. Och det var väl som vi trodde innan att det är det sista som jag saknar lite. Och saknar i alla fall mentalt, att våga pusha det sista. Och inte få den här känslan att det kan göra ont. Men det såg bra ut och det kändes bra också. Så nu får man senaste nyheterna att Chelsea har sparkat sin tränare. William, some strength exercise. Cool. Yeah, I talk with Johan, I'm skipping the strength. Sitta där. Maten är klar. Det är kör. En byplats bara. Är den klar? Ja. Men hur ska jag hämta 3? Yngst går. Det kluns. Nej, men den som förlorar... Jag kan gå, men hur ska jag hämta 3 ändå? Den som förlorar får gå 2 gånger och hämta allas. 1, 2, 3. Ja, 1, 2, 3. Yes! Varsågod! Du förlorade. Ja, just det. Du tog sax och jag tog sten. Det är ju riggat. Det är god mat. Mm. Vad hette det? Det här röda. Det är rosa. Ja, exakt. Rödkål. Rödkål. Jo, det är rödkål. Jag kommer ihåg du sa till mig förut. Syrad rödkål. Exakt. Du sa, vad fan sa du? Du sa jag äter det hemma, jag vet inte. Du sa till mig förut och så sa du fel. Jag sa rödlöken, eller? Ja, du sa något där. Du sa någonting. Ja, en picklad rödlök är det ju. Det är det absolut. Okej, okay, vilken klubb har haft det bästa transferfönstret i Europa? Chelsea. Ja. City. Ni är inte klara med att fönstren. Nu behöver City. Ni träna. Haaland, den som värvar Haaland. City? Ja. Och de värva Akanji. Det spelar ingen roll. Och den som värva Haaland vann. Tänk att de värva Haaland för 60. För mindre än vad Chelsea värvade Kukureya för. Ja. Jag tror Haaland kan göra 100 mål. Han gör 40. 100 mål. På ett kalenderår. 100. Messi. Messi gjorde 90. 1. Eller? 91. Nej. Thomas, han fyllde år idag också. Tuschen. Med sparkad för födelsedag. Va? Nej, får se. Så är 29 augusti. Ja, men idag då? Gör, eller? Det är 7 september. Ja, men det var ändå nära. Varför, ja, men det var jättenära. Varför sker de så här i tweeten då? 1, 2, 3. Alltså, det är så viktigt. Det är utslagning. 1, 2, 3. Ja! Han torskar båda idag. Ingen mjölk, bara. Men ska någon mer ha här inne?
Jag har redan glömt bort vad du sa. Bara svart. Ja. Kaffe och choklad. Kan inte bli bättre. Vi gör det. Ska vi gå ut och kolla? Ett tal bara. Ja. Framtiden. Det är ju kul eftersom man själv har varit här och man har haft Rickard Torstensson som tränare och så. Och tränat eftermiddagar. Så det är ju, man känner igen sig på något sätt. Alltså det var en helt annan grej att spela ungdomsfotboll än att spela seniorfotboll på professionell nivå. Det är ju väldigt olika saker i form av kravbilder från andra än själv och sen att det handlar om jobb, så att det är klart det kan man kan tänka tillbaka på tiden som en rolig tid, men att det också att jag har blivit äldre och jag har förhoppningsvis blivit bättre på fotboll. Så då känns det ändå som att jag trivs där jag är nu och det är någonting så här. Så att, jag ska inte säga att jag saknar det, men man kan se tillbaka på det som en bra tid. A-lagskontrakt 2020, runt jul. Så det var då jag var uppe och så 2021 var första officiella säsongen i A-truppen. Och innan dess hade jag hela 2020 tränat med A-truppen och även en del under slutet av 2019. Allra första säsongen när det var träning var man ju såklart jättenervös. Jag var ju 17 år och allt var nytt med det här runt omkring och med mycket mer ledare och det var mer seriöst och det var teorigenomgångar och allting. Så det var ju ett stort steg bara där, förutom det sportsliga då, på planen. Så det var ett stort steg, men också ett bra steg för mig, kände jag. Och sen första året som det var permanent här då, 2021, det var ytterligare ett steg. Att man blev en A-truppspelare permanent och man tillhörde truppen på något sätt, på ett annat sätt. Så att det var också ett stort steg. Även fast det allra största steget nog var om man börjar kontinuerligt träna med truppen. Men någonstans under sommaren 2020 så tappade jag väl med lite suget, lite motivation och lite glädje till fotbollen. Som gjorde att jag pratade med Rickard som var U19-tränare då och Axel som var tränare. Som jag under hela tiden haft väldigt bra kontakt med och jag kände mig väldigt trygg med dem. Så då tog jag kontakt med dem och satte mig ner och pratade och sa hur jag kände. Och som alla vet så är den här en jättefamiljär klubb, så att det kändes inte som att det var något problem heller för mig att ta det pratet och snacket med dem att jag känner så här och si och så, vad kan vi göra åt saken? Och då kom jag fram till att det kanske är bättre för mig och ta ett steg tillbaka, träna med U19 och hitta glädjen och självförtroendet där igen. Och det blev till slut bra. Jag gjorde en bra höstsäsong med U19 och sen så småningom så började jag träna igen med A-truppen. Så att det gick ju väldigt fort fram till att jag började med träna med A-truppen. Och många saker hände, mycket skedde på samma gång. Så att jag tror ett steg tillbaka för mig där var en väldigt bra, en bra sak som hände i min fotbollsutveckling. Så att allt behöver inte gå framåt hela tiden. Jag lärde mig mycket av det, att ta kanske två steg fram och ett steg tillbaka också var ett sätt man kunde göra på. Det tror jag gynnade mig väldigt mycket och jag har alltid varit väldigt tacksam för att jag fick så mycket stöd. Speciellt av Rickard, Axel och sen mycket av Carola också, som jag pratade mycket med. Den här säsongen för mig har väl gått okej än så länge, tycker jag. Startade året ganska trögt personligen, skulle jag vilja säga. Jag avslutade 2021 ganska bra, fick ganska mycket speltid. De sista matcherna i Allsvenskan, även fast rent poängmässigt för mig personligen och resultatmässigt för laget inte gick så bra, så kände jag att jag fick chansen och fick spela några matcher från start och det kändes verkligen bra under Marcus Lantz. Och sen kom Joel och vi hade försäsong där och personligen där så kände jag väl att det inte riktigt lossnade på det sättet som jag ville att det skulle lossna. Och sånt där, men jag försökte väl inte vara så stressad kring det heller och det tycker jag inte att jag var. Jag hade ganska bra tålamod, hade väldigt bra samtal med honom också om min personliga utveckling. Och sen fick Joel lämna och sen kom Axel. Och sen tycker jag, men sen dess har det väl rullat på ganska bra nu förutom att jag har varit skadad nu senaste veckorna.
har fått spela ganska mycket och ja, men tycker att jag har gjort det ganska bra, gjort det okej. Okay. Även fast man alltid vill ha mer och man vill ha mer poäng och assist och att man vill bidra mer och sånt där. Och vill spela alla matcher och starta alla matcher, såklart. Men jag tycker att sett till hur förra säsongen var här och sen hur jag kände själv att jag tyckte jag presterade, så tycker jag det har varit mycket bättre i år än förra året. Även fast jag känner att jag har bättre prestationer i mig och jag vill göra mer. Det är svårt såklart. Lagets resultat går i första hand naturligtvis alltid. Och även så måste man ju också få perspektiv på att man själv kan ha gjort en okej match eller bra match även fast inte resultatet gått rent lagmässigt bra. Men såklart går lagets prestation och resultat först. Men det är också en konst att kunna separera på dem ibland och se vad man själv hade kunnat ha gjort bättre och sånt där. Oavsett resultat. Det är lätt att vara glad och det är lätt att vara nöjd i en seger såklart. Och hålla huvudet högt och sånt där. Men tycka livet är jättebra och man är jätteduktig och så. När det går tufft, då kommer mycket tvivel fram. Man tänker, har man kunnat gjort si och så istället? Så det är klart man är mycket mer självkritisk när man förlorar. På ett negativt sätt än om man har vunnit. Man kan titta på en match bakåt. Det är såklart att man tittar på matchen på ett annat sätt än om man hade vunnit. Så att resultatet speglar nog väldigt mycket kring hur man ser på sin egen prestation också. På både gott och ont. Vad är planerna nu? Du ska inte hem till Västerås eller? Nej. Du ska vara i din lägenhet. Sen är det CL ikväll. Ja, jag vet. Du är där. Jag är där. Laga nu. Gå och lägg er. Nej, seriöst. Kan du laga? Men. Jag har bjudit i det här laget på mat. Ja, men kul att jag har fått en invite på de måltiderna. Du tackar alltid nej. Ja, men jag höll på att säga något annat. Bättre saker för mig. Det är inga jättebra matcher. Det är inga bra matcher innan nio. Victoria Pilsen, de vi mötte i Marbella. Det är en sjuk resa de har gjort. Från att möta ÖSK 2020 i Marbella till att möta Barça. I Champions League. Ja, 2,5 år senare. Alltså, brukar ju vara i Champions League ganska ofta. Jag tror inte det. Alltså, vi säger att du var tvungen att byta sport. Vilken sport hade du? Exakt. Bandy. Jag hade också sagt bandy. Alltså, jag hade också sagt bandy. Jag spelade bandy när jag var liten. Ja, det har inte jag. Mötte VSK flera gånger. Spelar du? Ja, det är roligt bara. Ja, jag vet. Alltså, jag spelar bandy på min fritid. Alltså, konkurrensen också. Ja, dels där, men jag tror jag är bäst där. Alltså, jag kan åka skridskor också. Jamen. Jag kan åka skridskor och ändå hålla en klubba. Korrekt. Handboll tror jag också hade varit. Yes. Fattar vi i basket? Vet du, jag har varit innebandymålare. Eller hur ska jag? Nådde du till ribban? Nej, jag satt ju på knä så jag nådde inte. Jo, såklart jag nådde. Ja, riktig bandy. Här inne. Bandy på is. Där inne. Där, bakom hockeyarenan, där är bandyhall. Är det? Ja. Som fann det på. Ja, långfärdsskridskor typ, eller vad heter det? Offside. Ska gå, eller? Ja. Vamos. Ska vi dra ner? Nej, ska vi hem, eller? Ja, vi drar. Champions League, kallar. Försnack. Vad var det där som var dåligt? Vad bra! Nej, jag kunde inte uppsäga. Men nu är han igen! Kom in. Kom. Men ska du säga? Ja, men jag tänker ju säga, men jag har honom. Vänta jättelänge. Ska du dra, eller? Ja. Du drar, säger jag. Kom. Jag tänkte kolla på det här. Ja.